Den efterlängtade filmen En bit av 50-talet kommer i sommar. Upplev 50-talet. Bilarna, musiken, optimismen och de glada färgerna. Att ha kurvor och vara stolt över det. Framhäva midja, rumpa, tuttar. Att kunna klä sig precis som man vill och framhäva kurvorna. Jag har aldrig känt mig så rätt som i den här stilen. Utan Elvis, Carl Perkins, Buddy Holly, Johnny Cash, Jerry Lee Lewis och bröderna Burnett hade det nog inte funnits rock'n'roll. Man har den här stilen och ska ut och dansa, så blir det ju en speciell känsla. Och det är ju de här riktigt kända amerikanerna som Scotty Moore och DJ Fontana, Paul Burleson. Alla säger samma sak, att det började med countrymusiken. Camilla och Danne med sina två barn, Charlie och Clara, lever i den här stilen. Och Camilla lirar i sitt band som heter Patsy Miller and the Tailshakers. De bor i Klippan utanför Helsingborg. Varför detta intresse? Ja, väl, jag är uppväxt med mycket musik hemma. Cupid, I've been shut down. Det blev succé världen över. Well, that's all right, mama. Med gamla amerikanare kan det mesta hända när man ute och åker. Så färgade vi in lite rosa här i, så det blir lite kontraster som skapar den rätta känslan. I could see all the good things. Och visst är det bra med att ha garaget nära. Jag kan släppa skiten när man inte pallar med honom. Ja, på de här fotorna sitter jag hemma i trädgården. Härligt goda 50-talsbakelser. Fluffiga och frostiga och glada färger. Precis som deras kläder och prylar ska vara. Det finns jättemycket frisyrer som tilltalar 50-talet. Vad är egentligen en pinuppa? Och hur startade fenomenet? Your blue eyes and black hair will always haunt me. The sound of your sweet voice won't leave me be. Goodbye city, hello country, I'm coming home. Cowboys in heaven of all I've heard. And he was tame, I just stayed so long. I long to sit out. Återupplev denna vackra kultur med filmen En bit av 50-talet. Beställ den på www.filmdirekt.eu. Nu, direkt!